Välkomna till denna den första föreläsningen i kursen Kompilatorer och interpretatorer. Jag heter Thomas Padron McCarthy, jag tror att jag har träffat de flesta av er förut. Och det som står där är förstås kursens hemsida på webben. Och där finns ganska mycket information. Det finns labbinstruktioner och liknande saker, schema och sånt som man har hittat det redan. Och lite andra grejer. Avbryt mig gärna om ni undrar någonting eller om ni pratar för tyst. Ytterligare en sak, jag ställde på kamerorna och jobbade på med ett litet experiment där för att se om det går att filma föreläsningar på ett bra sätt. Så jag filmar, nej, jag behöver inte oroa mig för att det är jag filmar. Den här kursen nu, om vi börjar prata om vad det är för kurs. Ja, kompilatorer och interpretatorer, vi vet förmodligen redan vad en kompilator är, i alla fall på ungefär, och en interpretator är ungefär samma sak. Men det vi gör i den här kursen är att vi går in och tittar lite mer på hur fungerar kompilatorer. Ganska mycket teori i bakom. Och även praktik, vi kommer att ha ganska många uppgifter att göra på lagtiden som inlämningsuppgift. Men sen har vi då tre saker kan vi säga som är motivering till varför vi har den här kursen. Och den första motiveringen varför vi ska lära oss om kompilatorer, det är ungefär att vi helt enkelt ska ha lite förståelse för hur det funkar. För att sitter man i Visual Studio eller Eclipse eller något liknande så har man en sån här grön pil. Och så klickar man på den och så kör programmet. Ja, bra så länge det funkar. Men till exempel när det inte funkar, man får ett felmeddelande. Och vad innebär då det felmeddelandet? Till exempel symbol odefinierad. Jaha. Vad kan det vara? Har jag glömt att skriva det här i kompilatorn? Eller vad är det jag har glömt så någonting där? Ja, för att förstå sådana saker så behöver man begripa lite vad som händer bakom den här gröna. Förstå hur systemet jobbar, hur det är uppbyggt av olika delar. Så att första steget är att förstå, bara för att det är bättre att kunna förstå. Sen har vi förstås en annan anledning, att man ska kunna konstruera kompilatorer. Samtidigt är det förstås så att det är ganska få som kommer att jobba på GNU eller Microsoft eller motsvarande och sitta och utveckla kompilatorer. Så att det där kanske inte är den främsta orsaken egentligen till att vi har kurs. Men många av de tekniker som man använder när man utvecklar en kompilator, så skriver jag tekniker, och mycket av teorin har man nytta av vid andra tillfällen. För vad är en kompilator gör? Jo, den läser en textfil, alltså programmet med källkoden. Den analyserar den och översätter till någonting annat. Och det här med att läsa en fil, analysera och sen jobba vidare med det. Det är något som man har nytta av i många andra sammanhang om man jobbar som programmerare. Man kanske har en konfigurationsfil i sitt program som man ska läsa. Eller någonting annat. Så där har vi väl tre huvudpunkter till varför vi går den här kursen. Varför ni går den här kursen, varför jag håller. Upplägget på kursen sen är dels en serie föreläsningar, jag står och pratar. 12 brukar det vara, jag tror att det är 13 stycken på schemat, men nu har vi lite reservtid också ifall vi behöver den. Och sen finns det bokad labbtid, 6 stycken 4 timmars pass, långt ifrån 6 att man hinner färdigt på den tiden. Utan som i många andra kurser så krävs det arbete för, eller kan det mycket väl krävas arbete förutom den tiden som inbokat på schemat. När det gäller uppgifterna då, så har jag gjort så här att det finns 7 stycken uppgifter vi har som man kan se som inlämningsuppgifter eller små projektuppgifter eller vad det är. Och gör man 1-6 så får man nästan betyget 3. För vi har en
tenta också som man behöver göra som ger godkänt. Eller ja, lite säkert att det är godkänt, det kan jag känna också. Och sen har jag 6 inuppgifter och gör man då tentan och blir godkänd och blir godkänd på uppgiften, ja då har man betyg 3. Sen finns det en 7 uppgift, gör man den också så får man betyg 4. Och vill man ha betyg 5 så får man i samråd med mig och hitta på någon form av litet eget projekt. Så får man betyg 5. Kan vara att göra ett eget litet språk som man skriver en interpretator eller komprimator för. Eller vad man nu kommer på för någonting. Tidigare var det så att vi hade en lite större teoretisk tenta då, så bestämdes betyget av den. Och sen var det de här uppgifterna som var obligatoriska. Men nu gör vi det om så att tentan är egentligen, ja, den testar de absoluta grunderna för kompilatorer. Så att jag vet att andra verkligen har det. Och sen bestäms betyget i övrigt av hur mycket uppgifter. Okej. Nästa punkt som jag har skrivit upp här, det är vad ni kan redan nu annars. Det vill säga, vad förväntar jag mig att ni har för förkunskaper nu? Vad kommer ni att behöva i den här kursen? Ja, som sagt, ungefär vad en kompilator är, kanske ingår i förkunskaper. Det är ett program som översätter ett annat program. Man tar källkoden som datorn inte kan köra då för att det är en massa text egentligen. Och så översätter datorn det till maskinkoden av något slag. Så kan man köra det. Ungefär ska jag säga. Till skillnad från en interpretator. Ja, vad är skillnaden mellan kompilator och interpretator? Någon som kan svara på det. Någon som kan ge ett... När programmet byggs. Interpretator kör ju under tiden. Den där läser och översätter till en annan form. Den där läser och gör vad det står i programmet, kan man säga. Även om det kan vara lite mer komplicerat än så. Olika mellanformat som man översätter till. Jo, vad ni kan redan nu. Förkunskaper skriver jag. Och det första är ju det här med grunder om datorer, minne, att processerna har en adressrymd och jobbar i sådana saker. Om ni tycker att det är svårt att läsa vad jag skriver på tavlan så säg gärna till, för jag brukar i början skriva väldigt tydligt och sånt som glömmer bort. Grunder om datorer, komma minne på kunskaper. Sen är det ju ganska mycket programmering här, så att ni behöver kunna programmera. Då företrädesvis i C, i nödfall C++. Dels för att ni ska kunna göra uppgifterna som består egentligen att göra olika delar av en kombinator. Men även för att förstå vad kompilatorn gör med de här programmen som den kompilerar, så behöver man kunna en del av programmering och hur program funkar. Och sen bör ni kunna lite om datastrukturer. Framförallt träd. Hur man med hjälp av poster och pekare från dem bygger upp trädstrukturer på det här viset. För att ganska mycket när man jobbar i kompilator får representeras och lagrar programmen som den kompilerar i form av trädstrukturer. Och då är det bra om ni har lärt er redan nu då att träd behöver inte vara binära träd som det här. Alltså att det är 2 underträd under varje träd. Utan träd kan ha högre ordning än så. Där har vi till exempel ett träd av ordningen 3, det vill säga att man har upp till och med 3 stycken underträd under varje dot. Okay.
Vi har en kursbok också. Den ser ut så här. Det är den klassiska kompilatorboken som används väldigt mycket. Drakboken brukar man kalla den. Först kom det en grön drake. Och sen kom det en röd drake. Om jag minns rätt från Dungeons & Dragons så är den röda draken lite bättre än den gröna draken. Och sen den här upplagan som kom 2007 någonting, då har de gjort en purpurdrake som är väldigt ful. Och den där riddaren som slåss mot draken, de är ju ännu fulare. Ni har en lite annan version av den, jag kan låna den här och visa. Den ser ut på det där viset, de gav upp det där med drakar. Det blev så fel med den här. Den boken innehåller väl egentligen lite mer än bara det vi tar upp i kursen. Men är man intresserad så är det väldigt kul att läsa mer också i den här boken. Man behöver den för det vi tar upp i kursen. Det finns på webbsidan lite föreläsningsanteckningar, till exempel de här som jag står och pratar ifrån nu. Men det här ska ni nog se inte som ett kompendium som man kan ha istället för boken, utan det här är mina minnesanteckningar som jag har lagt ut. Så det ger en översikt över vad det är jag tar upp för någonting för den här stället. Okej? På hemsidan sen. Ja, jag har lagt dit de här vanliga sakerna, kursplan och schema och sånt. Och som jag sa, föreläsningsanteckningar, labbarna som ni ska göra. Betygskriterier kommer att vara ungefär det som jag skrev här som suddar ut. Det är inte riktigt klart att det ska stå där. Och det finns en väldig massa tentor där. Men det är inte rädda när ni ser dem, för att de gamla tentorna är det gamla systemet där tentan testade hela kursinnehållet och skulle sätta betyg. Så den nya tentan kommer att vara lite enklare. Det ska bli enklare, det ska bli mindre. Frågor och sånt. Figur 1-1 ur boken verkar det här vara som jag ska rita av här. Det här är alltså en kompilator. Och nu ritar jag den som en liten maskin här med en intratt och en uttratt. Och det man stoppar in här, ja, det är förstås programmet som ska kompileras. Källprogrammet. Skrivet i form av källkod i ett källspråk kan man säga. Till exempel C. Eller Java eller vad man nu vill ha ett språk. Source code, source program på engelska. Och ut kommer målprogrammet. Eller om man vill kalla det målkod. Det är möjligt att översätta till annat än just körbar maskinkod, men typiskt så är det då körbar maskinkod som datorn faktiskt kan köra, processorn faktiskt kan köra. Man kan översätta till assembler istället och så kör man ett assembratorsdel. Man kan översätta till C och sen låter man en vanlig C-kompilator och sköta resten av kompileringen. Och så vidare. Och nu är det egentligen, det här är kompilator. Det är själva den här översättaren. Ibland hör man folk som säger att jag har Visual Studio, det är en kompilator. Men det är inte egentligen. Visual Studio, om vi tar det som exempel, eller Eclipse eller det, är en programmeringsomgivning som innehåller en kompilator. Är det något mer som kommer ut ur kompilatorn som resultat mer än målprogrammet?
väldigt viktig funktion av en kamerat. Och det finns egentligen en tratt till här. Och ut här kommer felmeddelande. Du hade glömt att deklarera den här variabeln, du har inte sett förut. Och även varningen. Menade du verkligen att skriva på det här viset? Visserligen får man det, det verkar konstigt. Och det här är ju inte den minst viktiga delen av det. I felmeddelandet. Den här burken, hur skriver man den? Ja, det är det som kursen handlar om till stora delar. Hur skriver man det? För att kompilat är ju inte en burk då egentligen, det är ju ett program. Och det står så här att den första kompilatorn för ett program som heter, eller programspråk som heter Fortran, som skrevs någon gång på 50-talet, krävde 18 manår, och säger staff years här. Alltså jag vet inte om det var 18 personer som satt och jobbade i ett år tillsammans eller om det var en person som jobbade 18 år eller hur det var. Men 18 år för att skriva kompilat. Och nu skriver de här i boken. Ja, studenter kan på en termin skriva motsvarande kompilat. Och vad är orsaken till det? Det är att den här kompilat blir så mycket smartare som det här. Nej. Utan det är för att man kommer på hur man ska göra. Man har sett vad som funkar och inte funkar. Och det viktigaste som man har sett är att kompilatorn ska inte ses som en enda klump. Utan det man gör är att man delar upp den i flera, som man kallar det, faser. Kärnprogrammet kommer in till den här fasen som jobbar med den. Skickar vidare till nästa fas som jobbar vidare med vad det är som kommer ut därifrån. Och så vidare. Så då har man modulariserat kompilatorn. Och det kanske ni kommer ihåg från programmeringskursen i övrigt att modularisering är bra. Man delar upp i små delar och gör en bit i taget. Och på det där viset så blir det mycket lättare att skriva kompilat. Vi gör det då. Jag har lånat en overheadbild som visar grunderna. Om vi börjar med en annan typ av översättning. Översättning av naturligt språk, alltså vanlig svenska eller engelska eller så. Säg att vi ska översätta svenska från svenska till spanska. Ska vi se om vi kan läsa det här om det är för litet. Ni som sitter längst bak, ser ni någonting? Hör ni någonting? Om vi ska göra översättning från engelska till spanska visar sig. Ordet house, ja, hur gör man då? Jo, då analyserar man den här inmatningen och bygger någon form av internformat. Om jag ska bara översätta nu house, vad blir det för någonting på spanska? Ja, då inne i huvudet så har jag någon form av uppfattning om vad betyder det här. Ett litet hus som är lite. Och sen har vi det vi kallar syntes. Det betyder att man skapar någonting. Och då skapar man utmatningen, la casa på spanska. Och det här gäller oavsett om jag gör det här för hand så att säga. Att jag har huset i huvudet. Eller om det är ett program som ska göra det här. Vad man inte kan göra när man rör sig, det är att ta ord för ord och slå upp. Vad varje ord betyder. Det finns, jag har ett bra exempel då på datoröversättningsprogram för några år sedan. No, you can't do it. Now you can do it with style. Och så översätter det då till svenska. Now, nu. You, slår vi upp. Nu. Can, slår vi upp. Burk, är det. Ja, det blev inte så bra.
Det vill säga, det funkar inte att ta ett ord i taget. Utan man måste göra den där analysen. Man måste ta hela innehållet. I det här fallet åtminstone hela meningen. Förstå vad den betyder för någonting. Och sen kan man kanske. Ja. Så där sant i alla fall. Vi vet att Google Translation, Google Translate, gör bra saker med statistiska metoder. Och lyckas få rätt och okej resultat utan att egentligen förstå. Men även Google gör ju fel i sina översättningar. Om vi då byter ut det här naturliga språkexemplet mot ett kompilatorexempel. Nu blir det ännu svårare att läsa, ser ni nu då? Vi har då ett exempel med ett litet källprogram där. Summa lika med noll. Vilket i de flesta språk vi känner till betyder att ta värdet noll, det är variabeln sum. Och sen en kommentar där det står limit. Och så analyserar vi inmatningen. Skapar ett internformat och om ni nu kan se de här små figurerna så påminner de om lite om de här träden som jag pratade om. Det är trädstrukturer av olika slag, tabeller av olika slag och så vidare. Och sen ett syntessteg och det vi kom till efter syntesen det är en maskinkod här. Eller inte alls maskinkod, det är assemblerkod. Load R1.0. Det som kallas objektprogram, det kallas inte körbart program eller så för att man har ett länkningssteg, i det här fallet ett assimilatorsteg, innan man får någonting som verkligen går att köra. Men ni ser att analysen, internformen och syntesen, ja, det kommer igen här. Och vi kommer att gå in ännu mer detaljerat på det här. Men grunden är analys, internform, syntes. Jag har lite andra exempel här på kompilatorer eller kompilatorliknande program. En vanlig kompilator när vi tänker oss kompilator, det är ju översatt källkod till målkod. Översatt C till assembler, översatt Java till C kanske. Men i alla fall programkod. Men om ni tänker efter så finns det ganska många andra typer av program som jobbar med strukturerad text som inmatningen ska sätta. Det kanske enklast att tänka på det är ju att sitter man i Visual Studio och jobbar, eller motsvarande, så får man ju ganska mycket hjälp med att fylla i saker i sitt program. En del kan, ja ni har ju IntelliSense i Visual Studio, man får vad heter det, syntax highlighting, att den ger olika färger till olika saker. Och skriver jag en startparentes kanske den sätter dit en slutparentes också. Det betyder ju att editorn, redigeringsprogrammet, måste kunna språket se om man sitter och skriver sen. Så att den editorn man jobbar i, ja, den är ju kanske inte en kompilator, men den har ganska mycket likheter. För precis som kompilatorn läser C-programmet och översätter, så måste alltså editorn som man jobbar med läsa den texten jag matat in. Och i någon mening förstå den och processen. Och om man har antingen i editorn eller som ett separat program ett automatiskt inventeringsverktyg som sköter inventering och kanske flyttar om raderna så att det blir snyggt. Ja, det måste ju också förstå språket på något sätt. Att veta att kommer en start så här fiskmås klammer i sig som betyder att nu har vi ett logiskt block här som börjar på något sätt. Och är det ett annat språk så kanske man skriver begin istället för startdiskurs. Då måste den förstå det. Så att även det är ett kompilatorliknande program på något sätt. Vi har pratat om interpretatorer. Vi har, det är ju också någonting som läser och analyserar. Men sen faktiskt gör det som står framåt när man översätter. Sen finns det kiselkompilatorer. Man skriver en beskrivning av vad man vill att
program kan man säga. Och ut kommer då inte maskinkod utan ut kommer en krets. Eller en specifikation för en krets. Du kan inte ramla ut den. Det kommer en specifikation. Och även till exempel när man sitter i sin webbläsare och den ritar upp saker. Ja, då har du ju fått HTML-kod från server, från webbserver. Eller i förekommande fall XML. Som den sen måste analysera och förstå så att den kan rita upp det på rätt sätt. Så även det är kompilatorliknande. Och jag pratade om konfigurationsfiler tidigare. Och även program som gör statisk kontroll av andra program. Det finns ett gammalt verktyg som heter Lint till exempel som används för C-program som hittar mer farliga saker i programmet än vad en vanlig kompilator gör, till exempel att jämföra mellan olika filer och sånt. Och det där programmet, ja, det måste ju läsa källkoden, förstå den, analysera den. Så att även där har vi exempel på en typ av program som liknar kompilatorn. Den här teknikerna som vi, de här teknikerna vi använder i kompilatorn, det är sånt som kommer åt det gärna de här. Så att, ja, ni ser redan här att även om det här är ganska nära relaterat till kompilatorer så är det många olika saker där man kommer att ha nytta av saker i den här sin kompilatorkurs. Även om man då kanske inte precis ska skriva en egen kompilator. Omgivningen runt en kompilator. Jag sa att kompilatorn var typ en del i Visual Studio eller motsvarande. Att man kanske kör en separat som ett eget program. Och det här ska då visa saker runt omkring. Sitter man i Visual Studio och trycker på den gröna knappen så kanske det här alltihopa finns inuti. Olika saker. Men titta här. Det här fyrkanten med ett och de olika ska föreställa det här program. Och här sitter man vid sin, med sin tangent på sin skärm och matar in via edit och matar man in kod till ett källprogram. Då kan vara Pascal eller något. Och sen har vi då översättare. Det kan vara en massa nummer, i det här fallet en kompilator. Även den är ett program som läser inmatning och skriver utmatning och utkommer då det vi kallar objektmodul eller länkmodul. Och som jag sa förut, det är inte ett färdigt körbart program, utan det är en översättning bara av den här filen som vi skriver. För att få ett körbart program så måste vi skicka den här objektmodulen, eller länkmodulen som man kan kalla den, till en länkare, som är ett program det också, som tar den här modulen som indata. Men även runtime-systemet. Och vad då runtime-systemet? Ja, till exempel skriver man printf i sitt C-program. Och printf gör ju en massa grejer. Det är ju en funktion. Var kommer den ifrån? Jo, ingår i runtime-systemet. Subroutine-bibliotek, ja, det är mera subroutine än man kan anropa. Klassbibliotek, kan man säga. Och vad det gör att den länkar ihop allt det här till ett körbart program. Förr i världen var det så att den faktiskt la all koden som behövdes och sen kunde man starta den. Så varje litet program man hade på sin dator innehöll en egen kopia av printer, till exempel. Nu för tiden är det ofta så att man har det vi kallar dynamisk länkning, att man bara noterar i den här filen att jo, du ska använda printer av den och den versionen. Och sen när programmet faktiskt startas så görs sista steget i länkningen. Man länkar ihop precis när man ska köra och då räcker det med en version av printer. Och utkommer utmatningen här. Det stod right line 17. Ja, det är samma sak som det här. Det var kompilatorn och sen hade vi ett annat spår här. En tolk. En interpretator som istället för att göra översättningar direkt gör det som står. Sen kan det ju vara så att när det blir avancerade system så flyter ihop lite grann här.
Interpretatorn kanske börjar med att översätta till ett internt format. Om man till exempel tittar på Java. Och hur funkar det? Jo, den översätter ju det man brukar kalla Java-kompilatorn. Översätter till inte egentligen maskinkod utan kod för en abstrakt maskin. Och sen behöver man en tolk för att köra det programmet. Och även andra interpretatorer brukar ha ett internt format. Okej, frågor på det? Det kanske inte var så mycket nytt där. Vi vet vad en länkare är som tidigare kanske. Men huvuddelen i alla fall av den här kursen handlar ju förstås just om kompilatorn. Delar in kompilatorns arbete. De ska vi titta på. Källkoden, jo, det är ju typiskt i alla fall text på en fil. Så att det där är ju en teckensekvens kan jag kalla det. Om jag försöker dela upp det på det här viset så nu behöver inte vi göra det, utan minns ju det jag har. Det är lika med en sekvens av tecken. Först kommer ett P, sen kommer ett O, sen kommer ett S, sen kommer ett mellanslag, sen ett likhetstecken. Och så vidare. Det är det som vi skickar in i inmatningstratten. Och den där går då till den första fasen. Som kallas, ja, antingen kan man säga lexikalisk analys, lexer finns ett uttryck som man kan säga, men det vanliga uttrycket är skan. Jag ritar det som en liten låda här också så att ni ser att det här är första fasen. Vad gör den där? Ja, lexikalisk, det har ju att göra med ska säga, ord och bokstäver, lexikon som har ord. Lexikalisk analys analyserar den här inmatningen och gör om den till det vi kallar för tokens. Och vad är ett token? Jo, ett token är den minsta betydelsebärande enheten. POS här, till exempel. Ja, det är ett variabelt namn. Likhetstecknet är operator. Init är ett variabelnamn och så vidare. 60 till exempel här om vi hoppar en bit framåt är ett tal. Så att det där är ett antal tokens. Så ut ur den lexikaliska analysen, ut ur skannen, så kommer en tokensekvens. Vi kallar inte symboler, för det ordet är redan upptaget. Token, jag tror slår man upp till sin engelska ordbok så betyder det ungefär spårvagnspolett. Alltså en sak som betyder någonting, att jag får åka med spårvagn.
tokensekvensen. Och jag ritar ID,8. Vadå ID,8? Jo, Pops får ju identifierare. Så att Scanner säger, ja, jag har hittat identifierare. Och vilken identifierare? Jo, jag har en tabell någonstans där det står att identifierare nummer 8, den heter POS. Och sen nästa token, ja, det var tilldelningsoperatorn. Likadant. Sen kommer en annan identifierare. Det kan vara identifierare nummer 3 i tabellen. Den kommer att prata om plus. En annan identifierare, nummer 17 kanske. Multiplikationsoperatorn gånger. Sen kommer ett heltal. Och vilket heltal? Jo, heltalet 60. Och även semikolonet på slutet är en token. Man kan tycka att den har ju ingen betydelse här, det är ju bara avslutning på satsen. Men det är nästa steg att popularisera att det här blir en sats. Så! Och redan här nu så har vi underlättat för oss väldigt mycket, för att vi slipper alla sådana här detaljer med formatering. Det här hade jag kunnat skriva någonting i den här stilen. POS är lika med init. Och sen en kommentar, hej hej. Och sen plus rate gånger 60. Så där hade jag kunnat formatera. Och innan, om man inte har läst kompilatorkursen och ska skriva i kompilator eller interpretator, brukar man ta den här inbaken och skicka med den, så att senare steg i kompilatorn, när den till exempel faktiskt ska översätta, så har man fortfarande kvar sådana här saker. Man tar ju då en rambrytning här och blandas in på något sätt. Men allt det där skippar vi. Vi behåller bara tokensekvensen. Och denna tokensekvens skickar vi till nästa steg, som är den lexikaliska analysatorn. Nej, vad sa jag? Den syntaktiska analysatorn. Syntaktisk analys. Och det kallas nästan jämnt för en parser. Och syntax, vad är det för någonting? Jo, syntax har med, också med språk att göra, med grammatik att göra. Syntax handlar, och liksom, vad är syntaxen för svenska? Jo, det är att man kan sätta ihop meningar på det här viset. Och syntaxen då, för ett språk, beskriver grammatiken för det språket. Hur kan man sätta ihop saker? I C till exempel så POS är lika med 17, semikolon. Ja, det där är en tillåten sats i C. Är lika POS. Ja, det är precis samma tokens, så det är inga fel på de tokens man matar in. Men enligt grammatiken så blir det fel. Och vad den syntaktiska analysatorn gör, det är att den tar tokensekvensen, jämför med grammatiken för språk. Och bygger ett träd. Det är inte säkert att det faktiskt bygger trädet, men vi kan se det som att det är ofta att göra det faktiskt. Så här kommer utmatningen. Och vi kallar det för ett syntaxträd. Och vadå syntaxträd? Jo, då ska jag försöka rita upp här. Här har jag en nod. Här har jag, ja, det blir lite spännande. Init plus rate gånger 60. Hur räknar man ut det? Vad gör man först, plus eller gånger?
gånger och högre prioritet. Så om jag ska rita ett träd över det här, så måste jag rita det på det här viset. Att först gör jag gånger, och sen gör jag plus. Jag måste liksom börja här nerifrån, för att få ett värde som man kan använda där. Så i och med att gånger har högre prioritet än plus, så kommer gånger i alla fall längre ner i synet. Och notera att jag jobbar hela tiden med de här interna identifierarnumren. Visserligen är den här identifierarnummer 3, det är ju den som heter init, men det behöver jag inte bli med om sen. Jag struntar i det. Det är först när det behövs ett felmeddelande, eller kanske man ska stoppa in det under information i en körkortsfil, som man behöver bry sig om att den heter init. Och kompilatorn anbelagar heter den identifierarnummer 3. Men det finns fler delar i kompilatorn. Från den syntaktiska analysen så skickar vi vidare vårt syntaxträd här till semantisk analys. Och har man gått lite mer teoretiska språkkurser, om det nu är så att om vanliga naturliga språk, så vet man lexikalisk, syntaktisk och vad betyder semantisk? Exempel så kan man ta en mening som visserligen är syntaktiskt korrekt, men inte betyder något vettigt. Gröna och färglösa idéer är försynsmättade. Ja. Det är helt rätt med grammatiken, men vad betyder det för något? Ja, inget. Och den semantiska analysen, den tar alltså att den tar programmet i form av syntaxträd och analyserar vad det betyder. För att kunna översätta det till någonting som går att köra sig, så måste man ju veta vad det betyder. Och i det här fallet så är det kanske inte så svårt. Vi ska vi se om vi kan få dit. Vi matar ut ett lite förbättrat syntaxträd. Vi har fortfarande identifierare nummer 8 där, identifierare nummer 3 där, identifierare nummer 17 där. Men nu kanske det är så att vi tittar i våra deklarationer när man vet att man definierar och deklarerar variabler i sig. Rate är flyttal. En flyttal variabel. Då kan man inte hur som helst på maskininstruktionsnivå blanda flyttalen helt av. Utan
Vi måste göra flyttalsmultiplikation med ett annat flyttal. Så en sak vi får göra är att översätta det där 60 till flyttalet 60,0. Och sen den här multiplikationen med flyttalsmultiplikation. Det kan ju vara helt olika instruktioner i processorn så för helt och multiplikation och flyttalsmultiplikation. Samma sak här då med additionen av ID3 kanske visar sig vara ett flyttal. Så att då blir det flyttalsaddition här. Och sen pools, ja, vad är det för datatyp? Ja, är den också ett flyttal? Då är det bara att ta resultatet och flytta dit det. Är det så att POS är ett heltal och det här är C som vi jobbar med, ja, då måste vi först göra om det här flyttalet till ett heltal, så slänga bort decimalerna och sen göra till det. Så att, som ni ser i det här fallet och ganska ofta så handlar semantisk analys ganska mycket om datatyper. För tar vi ett Java-exempel. Vad gör det första plusset och vad gör det andra plusset? Ja, det är ju faktiskt helt olika saker. Det där plussar ihop det här på 11. Det här konkatenerar två strängar. Så att även fast det ser precis likadant ut i källkoden med plus, så är det helt olika saker. Och det behövs semantisk analys för att veta vilket som är likhet. Då tar jag rest. Till kvart över.